Hej hörni, välkomna till ännu ett video och idag ska vi spela Slither.io eller vad det kallas, så då kör vi. Så börja. Okej, det här är det första gången vi kör det här. Så det är inte så här helt bra. Så. Jag är inte helt bra. Alltså. Men jag hoppas att jag kan göra något av mina. Ja. Om det första. Åh fy fan. Oj, jag måste börja. Åh, fy fan. Vad gjorde jag? Nej! Okej, så kör vi igen. Okej. Den här gången ska jag inte förlora. Hoppas det i alla fall. Jag har ingen aning. Och hoppas jag kan göra något den här. Jag fick ta hans power. Eller vad det kallas. Jag tog hans power. Kör. Okej, kör vi igen. Snabbt. Jag kommer att lyckas. Okej, tack för att ni tittade. Hoppas ni prenumererar och likar och skriv ner vad jag ska göra nästa gång. Och tack så mycket och hej då! Hej hörni, välkomna till ännu ett video och idag ska vi spela Slither.io eller vad det kallas, så då kör vi. Så börja. Okej, det här är det första gången vi kör det här. Så det är inte så här helt bra. Så. Jag är inte helt bra. Alltså. Men jag hoppas att jag kan göra något av mina. Ja. Om det första. Fy fan. Oj, jag måste börja. Fy fan. Vad gjorde jag? Nej! Okej, så kör vi igen. Okej. Den här gången ska jag inte förlora. Hoppas det i alla fall. Jag har ingen aning. Och hoppas jag kan göra något den här. Jag fick ta hans power. Eller vad det kallas. Jag tog hans power.
Okay, so we have snart. Jag kommer att bruka. Okej, tack för att ni tittade. Hoppas ni prenumererar och likar och skriv ner vad jag ska göra nästa gång. Och tack så mycket och hejdå!